Podcasten presenteras av Mindler, Sveriges största psykologmottagning online. Fästingsmittan TBE fortsätter att öka. Och häromdagen kom nyheten att ett barn dött av viruset trots att det var vaccinerat mot sjukdomen. Ett barn har dött på Akademiska sjukhuset i Uppsala efter att ha drabbats av hjärninflammation orsakad av TBE. Det barn som dog i TBE i Uppsala var fullvaccinerad. Det framkommer i Akademiska sjukhusets internutredning efter händelsen. Ja, det var i höstas som barnet blev sjukt och sökte vård för huvudvärk på akuten. Några dagar senare dog barnet i vad som nu har visat sig vara hjärnhinneinflammation till följd av TBE. TBE är den sjukdom som man kan drabbas av genom fästingbett. Enligt experter så är det extremt ovanligt att dö av sjukdomen, men för vissa som drabbas blir sjukdomen svår. Nu har händelsen med barnet Lex Maria anmälts och sjukhusets egna utredning visar på svårigheter att ställa diagnos. De senaste åren blev ett rekordår för just fästingsmittan TBE. Och med ett varmare klimat tror experterna att fästingarna bara kommer att fortsätta föröka sig. Men trots att allt fler personer blir sjuka i TBE så är inte vaccinet gratis. Något många menar har blivit till en klassfråga. Så hur oroliga behöver vi vara och hur bra skydd ger vaccinet? Det och mycket mer ska vi prata om i Aftonbladet Daily. Mitt namn är Olivia Bengtsson. Med mig idag har jag Magnus Gislén, statsepidemiolog på Folkhälsomyndigheten och professor för infektionssjukdomar vid Sahlgrenska akademin. Ett fullt vaccinerat barn har dött i TBE. Hur anmärkningsvärt är det? Det är ovanligt med dödsfall av TBE. TBE är ju en väldigt allvarlig sjukdom som kan ge svåra symptom från hjärnan och restsymptom. Men dödsfall är ovanligt och det är väldigt ovanligt med dödsfall bland barn. Men har du hört om något liknande fall? Nej, det har jag inte gjort. Många är nog oroliga nu efter att ha hört om det här. Alltså, hur allvarlig är den här virussjukdomen? Ja, men det är en allvarlig sjukdom och det är klart att de allra flesta som får TBE, de får väldigt lindriga symptom eller inga symptom alls och vet inte ens om att de har haft det. Men en liten del blir sjuka och en del får, och det brukar börja med att man får en virussymptom under en veckas tid ungefär, som är feber och lite allmän sjukdomskänsla. Och så går det över och sen hos några utav dessa, kanske en tredjedel ungefär, så kommer symptomen tillbaka efter liksom en period man har känt sig frisk. Och då är det symptom från hjärnan och det är ju det som är det allvarliga. Man får en hjärnhinne och en hjärninflammation. Och det kan ge jättebesvärliga symptom. Först får man ofta huvudvärk, man får kraftig huvudvärk, feber. Men också symptom, det kan vara påverkan på minne, på koncentration. Det kan vara att man blir förvirrad eller till och med får förlamningar. Hos en tredjedel av dem som får de här svåra symptomen så får man också restsymptom. Alltså att då går det inte riktigt över de här besvären. Som du nämnde här så de allra flesta som får TBE vet ju inte ens om det. Så hur ska man då få reda på om man är drabbad liksom? Nej, men det spelar inte så stor roll heller om man inte får symptom, utan det är ju de som får de här besvären. Då måste man ju söka sjukvård och då får man diagnosen. Men det viktiga är ju att försöka göra allt man kan för att förhindra att man ska få TBE. För när man väl, vi har ingen specifik behandling ännu mot den här virusinfektionen, tyvärr, utan då blir det att man får behandla symptomen, men det går inte att behandla själva virusinfektionen. Det har vi inga läkemedel för. Det är ju svårt att dra några slutsatser nu i och med att det inte finns en klar bild av vad som har hänt med det här barnet. Men vi vet ju i alla fall att barnet var fullvaccinerad mot TBE. Alltså, hur mycket kan vi lita på vaccinet? Ja, vaccinet är, och det vet vi från flera studier som finns, att det är ett väldigt effektivt vaccin. Men det är ju inte effektivt till 100%. Och vi vet att en del av de som är insjukna med TBE, de är vaccinerade. Men det är klart mycket högre risk att både bli infekterad och få symptom. Och också bli svårt sjuk om man inte är vaccinerad. Så skyddseffekten är god, men den är ju tyvärr inte 100%. Och så är det för väldigt många
vaccinationer att de har en god effekt, men den är inte 100%, utan man kan bli sjuk ändå tyvärr. Vi var inne på det lite också, men när är det då, när ska man söka vård? Ja, men har man haft ett fästingbett, och man behöver inte alltid veta om det heller, men får symptom, om man haft ett fästingbett och får symptom någon vecka eller några dagar efter med feber och så, då kan man gott höra av sig till vården. Men ofta reagerar man inte på det, utan det blir först när man får symptom då från hjärnan och från de här symptomen från centrala nervsystemet, till exempel den här kraftiga huvudvärken och febern, och då ska man ju höra av sig till vården. Förra året rapporterades ungefär 600 fall av TBE i Sverige. Det är en ökning med 30%. Så varför fortsätter TBE-fallen att öka? Och vart i Sverige anses smittrisken för TBE vara störst? Det ska vi prata mer om med Magnus Gisslén alldeles strax. Först en kort paus. Idag så ingår ju inte TBE-vaccinet i det allmänna vaccinationsprogrammet. Alltså man måste ju betala ur egen ficka. Vad säger du? Borde vaccinet vara gratis? Det där är inte en fråga som egentligen ingår i Folkhälsomyndighetens uppdrag, utan det är ju en fråga för regionerna och för politiker. Vissa regioner har ju beslutat att erbjuda vaccination kostnadsfritt för barn, men det varierar olika regioner. Så att, jag har egentligen ingen, det är inte myndighetens, ligger inte på vårt mandat på någonstans där. Men du säger att det är ju en politisk fråga det här, men finns det någonting som ni som myndighet kan göra för att påverka det här? Ja, men egentligen inte. Det ingår inte i den nationella vaccinationsprogrammet, precis som du sa, och det är inte kanske heller det. Kommer nog inte göra, för de regler som finns för vad som gäller för vaccinationer inom det här programmet, som då betalas av staten, där går inte att få in, som det ser ut nu, vaccination med TBE. Däremot så kan ju regionerna besluta om, och det här ser ju olika ut i olika regioner. I vissa regioner så är ju risken för TBE extremt liten, medan den är stor i andra. Så att det blir till syvende och sist en fråga för regionerna att besluta om det ska vara kostnadsfritt, och i sådana fall för vilka grupper. Förra året var det rekordmånga fall av TBE i Sverige. Varför fortsätter TBE-fallen att öka? Ja, och där kommer vi nog också få se en fortsatt ökning. Vi har ju sett en mer än fördubbling de senaste 10 åren, och antalet fall ökar med ungefär 10% per år. Och det beror på flera saker, tror jag. En sak är ju att vi får fler fästingar. Klimatet med liksom längre period med vår, sommar och höst, när fästingarna är aktiva på grund av att det är varmare, lite blötare klimat som gör att de trivs. Att då också TBE, som ju värddjuret är gnagare, och själva förekomsten av TBE sprider sig i landet, och det hänger liksom ihop också det här med fästingutbredningen. Så det är en faktor. Det andra är sannolikt, nu spekulerar jag lite, men att vi rör oss mer ute i naturen. Det är mycket som friluftsliv, och man riskerar också att få fästingar mer nu än vad kanske gjorde tidigare. Så att det är nog flera olika orsaker till det, men en viktig förklaring är att vi har liksom varmare klimat nu än vad vi haft under en period tidigare. Och det gynnar fästingar, och det gynnar vissa gnagare som är värddjur, och då gör det att vi får en större spridning. Alltså, ser man något tak för den här ökningen, eller kommer det bara fortsätta att öka? Ja, det är en svår fråga att svara på, men fortsätter. Jag ser inte riktigt något tak, det kan jag inte säga, men det är klart att vi vet inte vad som händer framöver. Så att vi ser ju en spridning både liksom vilka regioner som det finns en risk att få TBE, men också att antalet fall inom regionerna ökar, just på grund av de anledningarna jag pratade om. Så att det här kommer nog fortsätta öka under en längre tid framöver, det skulle jag gissa. Vart i Sverige anses smittrisken för TBE vara störst? Ja, den är störst i området runt Stockholm, runt Mälaren och runt Östersjön, upp och ner en bit ifrån Stockholmsområdet. Men sen, och så har det varit under en längre tid, men sen har det ju då spritt sig, och man ser en klart ökad förekomst till exempel runt delar av Vänern, delar av Vättern,
ute i Bohuslän, Västra Götaland, där man också har ganska hög förekomst nu. Så att de här områdena som sagt, där det finns och där det är en ökad risk, de områdena blir fler och fler, men störst förekomst är det i Stockholmsområdet och runt Mälaren. Enligt IVO bedöms sannolikheten för ett liknande fall som det här barnet vara väldigt lågt, men man ser ju såklart också händelsen som allvarlig. Hur orolig ska man vara? Nej, men man ska inte vara orolig, och det är extremt ovanligt med dödsfall. Det är extremt extra, ännu mer ovanligt bland barn. Men det är klart att det här är en allvarlig sjukdom oavsett, och där man ska ta det på allvar. Och det man kan göra, det är ju att är det så att man bor eller rör sig i områden där det finns TBE och får fästingar, så är det bra att vara vaccinerad. Det andra är att man är uppmärksam när man varit ute i naturen, om man har fått fästingar eller om de kryper på kroppen, att man kan få bort dem. Så att man inspekterar kroppen efter man varit ute, och gärna att man då använder heltäckande kläder, långärmat och långbyxor när man är ute i områden där det finns fästingar. Sist här hörde du Magnus Gislén, statsepidemiolog på Folkhälsomyndigheten och professor för infektionssjukdomar vid Sahlgrenska akademin. Jag heter Olivia Bengtsson och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Lyssna gärna på våra andra avsnitt om taigafästingen och flyttfågelfästingen. Vi hörs snart igen. Hej då! Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lotta Folker.